De här eleverna från Balderskolans industriprogram i Skellefteå går ett unikt program. De får 10 000 kronor i månaden i lön när de är ute på företagen och praktiserar. Härligt. Ja, det lockar ju såklart. Så, ja. Mm. Spelade det in då ni valde den här linjen, eller? Lite grann. Det är något lite extra. Det är industrimannen Carl Bennett som ligger bakom idén som nu prövas både i Skellefteå och i Halland. Varannan vecka är eleverna ute och praktiserar, varannan är man i skolan. Företagen betalar eleverna en lön på 5 000 kronor i månaden första året, 7 500 andra året och 10 000 kronor i månaden det tredje året. Och det ska då ställas mot en flitpeng på en tusenlapp i månaden som industrielever får idag. Ett sätt att locka personer till industrin. Det har ju varit ganska tunt med sökandet till industriprogrammet, och det här kan vara ett sätt att få dels få elever, men också att de får prova och känna hur det är att jobba, och vi får prova dem. Då kan man ju spara in ordentligt. Tre år betald. Det blir som ett tidigt jobb.